Det är din tidigare allianskollega Annie Lööf. När hon blev intervjuad av Expo så beskrev hon konsekvenserna av Tidöavtalets migrationspolitik så här. Det här påverkar människor i deras vardag. Efter att Tidöavtalet presenterades har jag mött så många människor som är oroliga. De upplever att de möts av rasism som de aldrig mött tidigare. På skolan, på arbetsplatsen, i tunnelbanan. De är oroliga för sin personliga tillvaro. Hur blir det med mina barn när de växer upp i ett sånt här samhälle? Det förtär det demokratiska samhället och samtalet. Hennes beskrivning här, att er politik gör att människor med utländsk bakgrund känner sig mindre trygga. Hur tänker du kring den? Jag skulle säga att Annie Lööf representerar väldigt mycket av det som vi nu måste förändra i svensk politik. Hon har varit med och bidragit, inte minst hon, till att skapa den stora otrygghet som tyvärr präglar många delar av de här utanförskapsområdena och övriga samhället. Och där vi nu måste genomföra mycket drastiska åtgärder för att få en helt annan invandringspolitik och en helt annan integrationspolitik. Till skillnad från Annie Lööf så ser vi de här problemen. Med det sagt, jag vill inte att människor som sköter sig, lever här på ett hederligt sätt ska känna sig otrygga på grund av Tidöavtalet. Tvärtom. Det är de som kommer att känna sig mer trygga. Jag tror också att hon har en tendens att beskriva det som hon vill beskriva utifrån hennes uppfattning av politiken. Så de människorna finns inte som upplever det på det här viset? Jo, det finns personer som upplever oro och som verkligen inte borde uppleva oro. Och det tar jag verkligen till mig. Men ska vi på det stora hela skapa trygghet i Sverige, ja, då måste vi ha en helt annan politik än den som Annie Lööf står för. Säger Maria Malmer Stenegard. Stort tack för att du kom till 30 minuter. Vi är tillbaka igen om en vecka och då inför årsdagen av Rysslands